ser alla den här nu. Läget i stort. Ja. Vi har ju sagt det tidigare också att ni ska ju läsa in er på briefingarna. Det gäller ju särskilt om ni är gruppchefer så ni får en fundering på vilka vapen och så som ska användas. Fienden har ett grepp om Tsukumi. Basen skyddas av luftvärn och stridsfordon. Ett eget stridsvagnskompani befinner sig söder om basen, alltså syd. Och avancerar riktning norr för att återta terräng. Armén behöver hjälp av F-22 att slå på fientliga marktrupper. Övergripande målbild är ju flygfältet här. Den här bilden tror jag hämtade ifrån det här hjälpprogrammet som vi har om någon inte riktigt känner igen. Vänta, MacDav, kan du svara där på? Svebest har skrivit i... Japp, jag tar det. Ja. I alla fall så... grupperat här runt hela flygbasen och här ser ni nere i hörnet så ser ni våra trupper förflyttas efter vägen nordväst mot flygbasen för att ta den. Men de behöver hjälp och då är det ju så här att röd grupp 1 har fått uppgift att de ska slå mot luftvärn på Tsukumi. Tror det finns en bild längre ner till den. Visst gör det. Bara kolla. Ja, det är spaningsfotot där. Hör till gul 1, ser ni att det är inget foto på röd 1. Men det hade koordinater tror jag. Ja, precis. Jag tänkte säga det. Däremot har ju röd 1 fått koordinater. Då. Eller båtarna va? Ja, här står det ju mål luftvärn. Och det är väl B5 som är målet. Och Grishan, den ligger väl ute till havet. Det vet jag inte om det är 6:an eller 7:an, men det ser ni väl. Ni får väl starta radarn. Det är eran uppgift. Och röd 5, hade vi någon röd 5 förresten? Ja, det har vi eventuellt. Och har vi andra gruppen i röd så ska de också slå mot luftvärn i samma område. Och det är Grishan. Och där, det är nog säkert samma koordinater på den. Här har ni också ett förtydligande på exakta koordinater på de olika grupperingarna här. Och det är ju luftvärn som står inne på Tsukumi. Det är den som är med målet, eller? Det här är målen för 1 och 5, det vill säga röd grupp 1, röd grupp 2. Ja. Mm. Ni ser flaggen här till vänster. Vet du vilken är som är radarn eller? Nej, det tror jag ni får snacka ihop. Jag vet inte hur många det blir i röd grupp. Utan båda gruppcheferna är rödet. Beroende på hur, om vi inte flyttar, vi ska kolla igen. Vi har... Ja, ni måste nästan flytta sig ihop. ProPilot, jag flyttar upp dig tills vidare. Mm. Elias har inte kommit än. Så får ni sinsemellan bestämma vem som ska bli gruppchef för den gruppen. Yep. Är det någon som tar det rakt av nu? Är Pakistan med eller han sitter i bilen någonstans eller? Ja, jag är med. Jag, ja. Vill du ta det eller? Nej, jag kan, om inte du vill ta det kan jag ta det. Absolut. Ja, jag är tacksam om du tar det. Då tar jag det. Då flyttar jag upp här och då undrar jag, återigen Lasse, ska du vara med och flyga? Hör du mig nu? Nu hör jag dig. Ja, bra. Jag är med och flyger, ja. Ja, då ska vi ta. Victor, du kommer att få flygplan Victor 18. Det blir bra. Tack ska du ha. Ja. Och då får ni försöka fylla så att ni slår ut så mycket som ni kan där på den gruppen. Därefter kom, nian är ju tom så den hoppar vi över. Blå 1 har fått i mål att slå ut samtliga fartyg ut med kusten. Och de har ju samma hotbild som det som röd grupp ska slå mot misstänka. Och det är ju samsystem på marken. Men de har ju delvis en annan flygrutt också. Så att ni har ju målområde fartyg där på eran 4.
Gruppchef bestämmer ju enligt sedvanlig ordning vapentyp. Fanns det någon i blå 2? Det gjorde det, va? Ja. Blå 2, ni får ju samma att ni ska slå ut helikopterbasen där. I samma Eva här. Samma hotbild egentligen, för det är ju beroende på hur röd grupp lyckas där, så får ni ju samma hotbild om ni flyger in över. Och jag tolkar den här som att det här är över Sukhumi-basen. Precis där. Ser ni min pekare där? Ja. Hjul 1 slår ut SA-8-system. Och det är inte det SA-8-systemet som står vid basen, utan det är ju längre upp här. Ni har ju fått SA-8-systemet markerat på B5. Det är vanlig ordning, så gruppchef bestämmer beväpning där. Och ni har ju även ett spaningsfoto som hör till, och det är det här spaningsfotot som kommer här. Och ja, och sista gruppen med McCannan, vi fick ju ta uppgift att vi skulle slå mot pansar i det området. Nej, pansar, just det, pansar precis i mynningen på eller precis i spetsen på vårat eget pansar. Så ska vi röja pansarfordon i vägen för dem. Sen är det att det är ju vårt eget pansar i det blåa här. Och vi har tydligen fått uppdrag att slå pansar som står där. Där gäller det väl att veta vilka man slår på. Men målfordon finns ju angivet. B5. Det var en kort genomgång här. Tycker grupperna ska samlas och diskutera. Behöver vi återsamla gruppchefer? Det borde vi kanske göra. Ja, det tror jag. Och hur många minuter vill ni ha? Ska ni ha 10 minuter på er? Eller ja, räcker 5? Nej, vi tar 10, tycker jag. 10 minuter då. Då vill jag att vi samlas här tillbaka 20 och 20 så att det blir jämnt. Ja. Och inga frågor innan vi lämnar. Nej. Och vi jobbar på att sätta upp servern. Vi vet inte vad den kommer att heta. Det är möjligt att det blir en vanlig server när den kommer upp. Ja, utgå. Ja, röd 111. Återsamling 2020. Första gula, eller hur? Ingen aning. Så det är, hallå. Hallå. Har jag slutat sända nu förresten? Ja. Ja, McKinnon. Ja, om vi tittar på bilderna så kommer vi då att flyga in mot land. Vi flyger en kort bit över havet, sen in mot land och sen i skydd av bergen kanske då, och så upp och skjuter. Och jag föreslår att vi skjuter raketer och mix då, eller hade ni någon koll på att vi bara har bepansrade, men mix tycker jag verkar vara. Om det bara är pansar, ja, då ska vi väl bara ha AP-raketer, tror jag. Ska vi ha det? Mm. Ja, för att vi vet ju inte, men det står ju att det är pansar som vi ska slå mot. Fordon, slå ut fordon, T-72. Ja. Tar vi då. Yes. Vad heter de? AP? Ja, de heter ju bara AP. Rockets AP. Ja, ja. Och sen föreslår jag en högersväng efter anfallet. Och så in, inte ut över havet. För jag tror det ligger båtar där ute. Ser det ut så, eller? De är inte utlagda, men båtarna var väl där utanför. Ja. Om det går så svänger vi högersväng och så flyger vi tillbaks. Tanken är då att vi ska landa på Kutasi. Fungerar inte det så går vi till Batumi. Vad tror ni om bränsle? Är det någon som kan hjälpa? Det där kan ju bli... Ser långt ut. Jag tror det är 100%. Det är 100 som gäller. Det där kan bli tomt på bränsle. Om vi stressar för mycket kan vi nästan gå tomt på bränsle på det där. Ja, jag tror också det. Så att,
extra tank och så går vi lugnt och fint 0.55. Öka på efter 4 till, vad är det man fäller de här raketerna? Är det 0.08 eller? Är man 0.8 upptaget, men man fäller, hastigheten har jag inte tänkt så ja, mycket på. Men, jag tänker på, ja. Nej, det är tredje stegs EBK i upptaget och så är det. Det är hela vägen. Så att det är 0.8 är väl vid ingången. Minns jag rätt då? Accelerationspunkten borde vara by då. Ursäkta, vilka sa ni? Var det Hydrags? Vilka snackar ni om? Raketer. Avaktor alltså. Ja. Okej. Okay, ja. Vi har ju eget folk i det kan vara vanskligt att släppa BK90 där. Jag är öppen för förslag, men mitt förslag är raketer. Mer pinpoint. Hur fördelar vi genom gruppen? Vet ni det? Ska vi ta ettan längst till vänster, tvåan ett steg höger och så vidare mot höger? Om du säger att vi ska göra högerutgång, då måste det vara ettan längst höger, ja. Men då, ja, då måste ju vara vänster efter det. Ursäkta mig. Om ja, vi tar utgång till höger så svänger vi till vänster. Det skulle vi inte göra. Ja. Det blir väl nej, precis. Det blir höger en gång då. Vänster en gång blir det, förlåt. Ja, det blir höger en gång. Det är lite klurigt, men jo. Alltså, blir det höger en gång så blir det ännu mer klurigt. Så är det höger en gång så är det ju flank vänster. Ja. I formering. Det stämmer. Ja. Är alla med på det? Ja. Långflank vänster. Och så, vad är det? När svänger vi ut? Är det 15 kilometer innan, eller? Ja. Utsväng. Yes. Ja. Eller ja, det stämmer ju inte. Alltså, om vi går efter den punkten där så blir det ju inte. Ja, men 15 kilometer före målet, ja. Då ska vi ju svänga 30 grader vänster. Ja, 30 grader, ja. Och sen upptag vi 8 har jag för mig. Ja, 8, ja. Så. Stämmer det? Vad säger ni andra? 15 grader ut och så 8 miles i kilometer. Aha. Upptag 8 då. Ja, jag tittar på 9:an. Men jo, det stämmer. Ja. Räcker 15 grader vänster? Det kanske gör. Ja. Så att, och så är det tredje stegs EBK i upptaget. Och så blir det målfördelning enligt position. Så. Ja, då tar jag längst till höger och så ringer på åt vänster. Okej. Okay. Så på er då. Ja. Yes. Är det någon som har något att tillägga? Tredje steget i upptaget, det blir för häftigt då, för då blir det hög fart ner och då hinner vi inte sikta. Det räcker med ettan eller tvåan max. Kör ettan. I upptaget. Ja. Och vi slänger allting, va? Vi går tillbaka, eller? Vi slänger allting och går tillbaka, okay. Tycker jag. Inga omtag och sånt. Nej, det enda jag kan se som ett möjligt problem, det är ju att vi ska ju se att det är ryssar vi skjuter på. Du vet inte fan om man kan det. Det är väl bara prickar. Ligger inte de precis på punkten? Ja, men om vårt pansar är så nära så kan de ju gå in i strid. Jag för mig att de här AI:n flyttas om de går in i strid. Ja, i och för sig. Så jag tror inte vi ska vara 100-100-100, men jag hoppas de ligger på punkten. Skriker de jätte då är det ryssar. Ja, står det sätta på dem då är det ryssar. Ja, men det, jag tror att jag tror de står en bit ifrån den då. Tror inte det. De är ju till höger om oss liksom när vi går in. Vi kommer ju flyga över vårt infanteri eller vad det är för någonting där. Och, vet du vad det är för någonting som alltså våra allierade är för något? Är det också pansar nej. Eller? Fick vi inte det? Inte någonting i briefingen här. Kanske gruppchefen ska fråga när han går upp. Ja, jag kan fråga det om vi vet vad det är. Så. Är det Abraham så ser man ganska tydligt skillnad på hon. Inte jag. Inte jag heller. Jag tror det.
Vi ska bara kul. Ja. Ja. Men rätt lufttryck på målet, det får vi när vi sitter i kärran, va? Ja. På B5. Vi ser att det är 100 meter och Lars Erik sa ju att han vrider tillbaka den 100 meter. Men ja, det kan man göra också. Men det förutsätter ju... Ja. Ja, vi står på Batou med 10 meter. Mm. Men var hittar han att det är höjden på målet? Ja, det ser du på bilden i gul 5. Ser du på bilden? Ja, där står det 100 meter. Ja. Ja. Nej, 90 meter, det behöver man nästan inte ens justera, men det kan man göra. Om man ska lägga till 100 meter, då ska man dra från 100 meter på, ja, ja, på basen när man står där. Och i det här fallet är det ju 90 meter vi ska dra ifrån. Ja. Ja, det är ju skitbra, men vi har ju ett hot, en grisha och så SA8 eller en eller flera grisha. Är det någon av oss som ska ha störkapsel med sig eller vi kör raketer allihopa? Ja, jag tycker det, men åsikt. Ja. Kör gärna det ifall någon som... Ja, Sive säger att det har betydelse. Vad säger du, Gallo? Det har betydelse, va? Jo, det har nog. För om en bär det i gruppen så skyddar ni övriga i anfallet. Mm. Vem ska ha det i så fall? Du Gallo. Du ska ha. Okej. Okay. Ja, kapten. Yes. Eller chef. Ja, men vad bra. Vad ska vi se? 2018 skulle jag gå upp någonstans. Kanske 2020 eller vad? Yes, 2 minuter. Du Gallo, har du mappat den här fast dispense release-knappen? Ja. Stellan sa att det var den man ska ha mappat för. Då ploppar den fort och bra. Jag ska ta båda poddarna med mig, eller? Det är ju lika bra. Då bär du den ena på ena sidan så är det lika bra att du bär den andra på andra. Ja. Så håller vi tight så när du släpper så skyddar du hela gruppen. Ja. Jag ska göra mitt bästa. Perfekt. Ja, nej, men vi får hoppa oss. Vi fäller i anfall och attack. Och jag ska försöka, ni får hjälpa mig med när vi ska svänga ut 15 grader och 15 kilometer. Och bana 13, ja just det. Bana 13, vi startar och vi landar. Gutan. Sidvind. Gutese. Det blir kul. Har du sett det? 120 graders vind. 18 kilometer. Ja, just det. Och det är rätt mycket. Vad är det? Det är 9 knop. Det är ingenting. Nej, det är inte så mycket. Det är det ingen fara med. Men 90-14 är i alla fall reserven då. Jag tror vi måste gå på reserven på Q-Tyson. 5 meter. 5 meter. 5 meter per sekund, ja. Ja, okay. Ja, men det var inte meningen att jag skulle sätta mig som etta där, för jag tänkte att det är bara... Jag får hänga på de andra, men jag kan lika väl vara det provar en gång nu. Så kör vi. Jag har inget emot att vara det, men mina upptag blir alltid så bedrövliga. Så att jag avstår gärna. Raketanfall, det sist blir inget bra. Så var det fantastisk ledning vi fick i upptag och allting. Ja, jag är jättebra på detta, men jag vill inte. Nej, men... Det går leda mig lite. Nej, vi är på prov. Det blir säkert bra. Ja. Ja. 2021 ska jag på något. Ja, du ska upp nu. Var? Det är ju... Ja, men till Årdesal.
Tjena boys. Hallå. Hej. Har ni några frågor på uppdraget eller är allting glasklart? Vi hade väl en fråga. Ja. Vad var det nu? Våra... Allierade var... Kul 5. Är de nära varandra eller? Vad är det för mål? Vad är det för egna trupper? Är det Abrams eller? Ja just det. Egna stridsvagnar där. De ska ni inte slå ut. Och sen ska ni helst inte slå sönder bron heller. Okej. Okay. För våra stridsvagnar ska helst komma över där. Ja. Men är det långt, ifrån eller hur långt är det? En kilometer emellan här samhället? De är inte över bron ännu, våra trupper. Nej, de är inte framme än, utan de står, nu ska vi se, de står och väntar där om allt är som det ska, en bit ifrån. Ja. Och på bild 4 är det, va? Så ser man det blå. Bild. Hade vi bild på? Ja, det är en kartbild där. Ah, ja. Så står de ju där och de står nog och väntar lite på att ni ska slå ut den där truppen där. Ja, just det. Så då står, okej, då står våra mål står på norra banken. På norra sidan. Ja, precis. Då är det ju lätt att se när man kommer intaget. Då ser man ju floden där. Ja. Ja, så floden är det är där vi ska slå. Är det rätt? Ja, fienden norr om floden. Egna trupper söder om floden. Ja, men det ska vi slå även på det som är förbi där skummi och köra? Nej, det ska ju andra grupper ta. Ja, vi ska bara slå på det som är precis norr om våra egna blåa trupper. Vi bron egentligen, och vi ska försöka inte slå ut bron, men de är i närheten av bron. Ja, precis. Och det är en röd grupp som ska slå Lovelvärnaren mot oss där. Ja, det stämmer. Då lyssnar vi av radion. Kanske vi ska kunna be gruppchefen i röd rapportera när han har bekämpat. Precis. Då går vi upp i radiosalen då. Gruppcheferna, yes. Vi sa 2020. Jo. Hon är 25 nu. Ja, det är sen ankomst på den här. Jag tror jag gör en notering om det där. Ja. Anmärkning i liggan. Jag var på ett astronomiskt observatorium i tisdags. Var det tis? Ute på Vean eller? Oxie. Utanför Malmö. Jaha. Jag är ensam med grabben här nu hemma. Hustrun är på kärnkraftverket Oskarshamn. Så det är inte säkert jag är med på avslutningen. Men vi får se. På en kvällsfika också kanske. Jag jobbar på kärnkraftsverken. Tillverkar radioaktivitet. Brukar han bli grön på nätterna heller? Nej, fast jag får ju höra lite vid middagsbordet. Men hon är ansvarig för allt som är radioaktivt. Så det, och det är ju en del på ett kärnkraftverk. Perfekt. Jag har faktiskt här hemma, jag vet inte var jag har lagt den, men jag har... en stålfjäder som har suttit i reaktorn i Tyskland. På en reaktor de hade i Sydtyskland som hon fick när hon var där. Alltså. Hälsa på dem. Stålfjäder? Ja, reaktorn står ju på stålfjädrar ifall det skulle bli jordbävning. Jaha, okej. Okay. Ja, det visste jag. Det
Nej, jag vet inte riktigt varför, men jag tänker mig att det kan vara att de här styrstavarna kan slå ihop varandra. Jaha. Det är inte jättestora toleranser där mellan kärnbränslet och reaktorstavarna. Jo, det är nog bäst att vara på säkra sidan då. Med sånt. Så att det blir kärnor. Undrar du sa det? Jag undrar var kärnaktan. Jag brukar visa för eleverna nämligen. Vi fick ingen tid, va? Nej, jag tror inte. Det är bara att kolla när röna kommit iväg. Det stod en start, det gjorde inte det. Ja, för några gjorde det, men inte för oss, tror jag. Nej. Jag ska ta och kolla igen. Ja, det är ju tid då, men jag är inte säker på om det betyder att det är starttid då. Eller måltid då. Jaha, du menar tiden där målfordon? På B. Ja, i och för sig. På B-skärmen, ja. Där är ju... Ja, 18.13, 18.14 man. 08.14. Ja, men... Det måste ju vara starttid. Ponsam har sagt innan att det är inte alltid att det betyder att det ska gå efter hit sådana tider. Bara för att det står i blocken här. Så jag är inte riktigt säker. Jag tror vi får fråga kanske. Det är samma starttid på alla. Nej, jag tror inte att vi har tid alls. Det är sånt som blir när de sätter ihop det, så blir det en starttid. Ja. Det är nu så. Ja, men röd har ju mycket kortare flygväg än vad vi har. Det är rätt saftig flygväg när jag tittar. Yeah. Jävla skillnad på Batum och Kobylete. Tjena. Det är det. Hallå. Ja. Hallå. Jo, de blå eller röd kommer ju medla på radion kanal 1 när de har gjort verkan i mål och om det, ja, om vi kan gå in och så. Och F22 kommer servern heta, för de har skiftat uppdraget till Sive server. Så det är det vi ska leta på. Du, McKenna, vi hade inte tider, va? Nej, det var inga tider. Ah. Så att det är väl bara det att vi ger oss iväg när alla är klara. Men i och för sig så de, det är ju gott om de röda har gått iväg innan oss. Jag tror att de kommer medla på kanal 1 där de var på deras Waypoint 2. Mm. Servern är uppe och heter F22-utbildning. F22-utbildning. Yep. Det är gött. Då går vi in. Så vi kan väl ta det lite lugnt där och se när de sticker iväg och vänta några minuter till röd. Och... No. Nu vet inte jag, hade ni koll på var röd startade de också, Batum eller? Nej, Kobylete. Kobylete. Vi får lyssna. Vi har mycket längre flygväg så vi kan sticka direkt då. Ja, ah, okay. Ja, precis. Ja, men då gör vi det. Bra. Och det är så pass lång flygväg så jag tror vi ska vara lite försiktiga med soppan. Ja, flyg långsamt. Vi ger oss väg med en gång och flyger 055. För 055 är väl en ekonomisk fart, va? Det är väl det bästa, tror jag. Ja. Vill att vi ska ligga anslutna eller i gruppering?
Alltså nära eller combat spread? Ah, vi får ha lite... Så vi kan vingla lite, va? Ah, ja. Den, jag vet att det var ostabilt för mig sist. Jag flög det här 2,9 och flög in i Mörman precis när vi skulle landa hangarfartyget. Hade vi gjort två runda. Så. Ja. Men sen när vi börjar närma oss fyran och accelerar, då får vi tajta ihop. Ja. Så vi har vi skydd av Gallos störskydd. Och... Är vi med på den eller? Och vi går det, ska vi ha flank vänster, va? Och så går vi lång flank vänster sen efter fyra, va? Blir det rätt då? Det var flank vänster och lång flank vänster. Ja, tror jag. Blir det bra då? Är det bara en som behöver flytta på sig då eller? Ja. Vad blir det, tvåan eller trean? Tvåan som ska flytta på sig i sådana fall. Flank vänster, det är tvåan till höger och mig, va? Ja. Ja, det är, jag är trött i huvudet, men det är jag som flyttar på mig, yes. Ja. Så. Då kör vi på det. Nu ska vi leta F22, eller vad sa vi? F22. Han var otålig, Lars Erik, han sa, ska vi flyga eller? Ska vi tjata? Han var röd också, jag ser det. F22 utbildning hette den. Ja. Det ser suddigt ut på instrumenten. Ja, jag tycker det hoppar. Nej, det är väl om du har det här VLSS eller vad det heter. Jag tycker inte om det. Nej, det är nu. Ja, men jag tyckte det var inte så illa innan. Eller jag kanske, jag satte den på performance. Har du gjort det? Ja, kanske man ska ha den. Nej, men då ska det ju vara bra ju om det är performance. Ja, men då blir den lite suddigare, ja. Ja, just det. Ja. Ta den ner. Ja. Ja, men det är ju många inne på servern också kanske nu. Och... Ja. Jo, får ni ta en av den sen. Jag vet inte hur det är liksom, när det kommer en uppdatering, så borde man inte ta upp upptaget och så spara ner det i den nya. Behöver man inte. Vad menar du? Alltså spara ner uppdraget i det nya när man har igång det nya, den uppdaterade servern liksom, om man säger så. Nej, jag vet inte riktigt. Inte jag heller faktiskt. Jag brukar inte pilla med det. Nej, inte jag heller. Jag är inte heller där. Oj, okej. Min SRS verkar inte funka. Nej, men då är ju frågan vilken SRS vi ska ha. För han har anmäl, eller om du har automatisk anslutning så har han en egen, tror jag. Okej, okay, vi testar. Testa. Så. Hörde ni mig? Ja. Ja, okej, okay. Ja, då så. Ja, vi testar, ja, absolut. Vi sätter den på SRS dynamics.com 5002 och testa. Men där får jag ingenting. Men jag satte den på automatik, då vet jag inte vad det är för nummer. Nej, du tänkte automatik i DCS? Ja, det har jag automatik både där och överallt. Men kan du se nu vad du har för någon IP och sånt då? Jag kan gå in och kolla, ska vi se. Det slutar på 50.02, innan är det 155, så det är nog samma, va? 155 är det innan, vi ska se. 85.229.112.155 eller kolon 5002. 85 och så sa du 229. Ja. 112.
Ja. 155. Nej, de kan ha glömt att uppdatera SRS-servern. Har vi otur så är de inte bakåtkompatibla. Men det var 16 stycken inne, så att det är ganska många inne. Ja, det verkar väl funka. Ja, men om de inte har uppdaterat, då funkar det ju. SRS. Vadå? Ja. Jag vet inte tusan. Den är väl bakåt uppdaterad, så att säga. Det spelar ingen roll, va? Ja, oftast är det så, men inte alltid att det har varit så. Alltså, jag måste nog göra en sån här då. Nu ska vi se. I DCS kan man ju också sätta automatisk uppdatering på SRS:en under system, eller vad fan det heter för någonting. Ja, precis. 85229112 och så 1 och så 15 155 : 5002. Ja. Och en jävla massa punkter emellan. Exakt. Så, jag tittar på planen här. Och precis alla har samma skins. Okej, okay, så får vi byta skins. Det är cool. Ah, för mig är de olika. Det är kanske jag som saknar skins. Jag ska ta och kolla. Nej, det är olika sedan. Ja, då är det. Eller jag har alla installerade. Vad kan det bero på? Ja, det var ju skumt. Ja. Ska vi se vad jag har fått på för någonting. Åh, helvete. B5 skulle vi göra till målpartist. De måste göra någonting åt däcken, men det är ju uppe vid navkapseln med asfalt. Ja. Mm. Du står på fel. Står på fel tryck, eller hur det nu är. Ja, någonting är det. Ja. Ground crew. Och så sa vi. Hade vi någon loadout för detta liksom, eller så, eller hade vi rocket? 1, 2, 3, 4. 5, 6. Det är någon som har gjort en jättefin nibor, men den kom på blått. Hur fan kom jag vidare där då? Fuck it. 3, 4, 5. QF Erik i målet 984. 984. Det var inte mycket vi behöver vrida där, va? Jag fick 976 när jag vred på min mätare. Då kan det ju inte stämma. Vad hade ni för... Vänta, ska vi se. Stod där i knäblocket så. Det var B5 986, just det. Vad hade ni för SRS-nummer? Vad sa jag? 22255 någonting, eller vad var det? 85.229. Vänta, 85.129. 229. Ja. 112. Ja. 155. Och så vanliga porten. Ja, man behöver inte använda den för den slår till ändå, men 5002 är det porten. Så, vi startar från 9011. Nu är det 19, ja. Yes. 9011 startar vi från. Shit. Jag tror att jag... Och vi kommer landa på 90... 14, va? 14, ja. Och den låg i
durkar. Stick radiokontroll. Hörbarhet 5. Perfekt. Mm. Ja, men då är jag med i matchen. Mackan, är det du som står till höger om mig? Jag står till vänster om 78. Och jag har ingen... Så att det är nog inte... Ni tre står... Ni ser nog mig framför allesammans. Ja. Ja, du står bakom mig. Ja. Ja, ettan, vad är tvåan redan? Jag ska bara se här. Hur många mil har ni till Älmål där vi ska landa? Vad blir det? 10 mil? Ja, 10 mil och riktning 40 grader ungefär, eller? Ja, det stämmer. Ja, och det är, vi ska se, det är... 07, vi ska landa där i så fall. Landar vi i Kutaisi, säger ni? Ja, ifall det går, annars ska vi gå tillbaka hit till Batumi och landa. Vad var det för nummer här då? 9011 sa vi, ja just det. 9011 är det här, ja. Nu ska vi se, Ref Lola. Vad är det nu jag ska stå? Jag ska stå takt in, va? Ska vi se här, ställer mig så. Tack. In 9B5. Nej, jag får nog fel. Har ni 14 mil till målpunkten? Riktning 340 grader. Ja, jag tror jag hade det faktiskt. Nej, jag har inte fått slå om det. 340 grader 14. 340 grader 14, ja. Okej, jag har alla beväpning med sig nu? Ja. Den vi ska ha. Attack, så fäller vi där. Ja, men då kör vi väl den anmälan och är ni redo för det? Ja. Gruppen gul 5, anmälan. 6. 3. 8. Jaså, är det så man säger? 868. Ett anmälan. 2. Så vi har ju 5, så har vi 6, 7, 8. Ska vi ha. Gul 1, motorstart. Gruppen gul 5, motorstart. Detta blir spännande. Alltså vi står vid 31, startar ut mot havet, men ska vi taxa hela vägen? Ja. Ja. Men då ska vi starta åt andra hållet. Ja. Och det står ju... Men, det kan ju säga vad de andra gör. Ja. Det står ju briefingen att starta 12. Och då, de ville starta ut över, och det kan ju finnas farliga grejer ute vid havet ju. Vad blåser det då? 120. Gud, ett anmäl för anmäl klara. Gud, 2 klar. 3 klar. Det är nog bara att starta utåt. 4 klar. Eller... Nej, vi startar 20. Gud, 1 med grupp. Vi startar 12. Taxar ut för start. Nu ska vi se. 14 mil och på kransen cirka 340 på målet. Ja. Ja. Och till landningsbas cirka 45 grader och avstånd 9,5. Ja. Yes. Börja med matchen. Yes. Vi ska se vad de tar vägen. De verkar starta åt andra hållet. Ja. Lars-Erik tar alltid slambas vägen. Ja, de startar med vind. Ja, men det finns bara en utfart på. Okej. Där du ska. Där vi kunde väl taxa ner där, kunde vi inte det eller? Nej, vi måste gå den vägen han går. Jaha. Varför?
Men det är väl bara, visst är det bara en på fart där? Nej, du kan ju taxa rakt höger här och så bara... Jaha, du har rätt. Det finns bara en. Ja, du kommer inte någonstans så. Nej. Men kör vi grejer så. Grupp 5, anmäl klar. 6. 7. 8. Batomic Traffic, gruppen gul 5, taxa till bana 31 förstås. Var det 31? 12 tyckte du så, du hade 120 grader. Ja, men det blir ju inte det nu. Det blir ju jaha. Som startade, de har inte taxat på banan, okej. Eller menar att de taxar ner, backtrackar ner på... Det kommer de ju inte göra. De kommer att starta 31 också. Gul 4, anläggsson. Vem är som kommer där? Är det Mackanen det, eller? Det kommer jag, ja. Nej, men sen. Nu bara hänger på. Ja, vad är det för nummer? Vikt 81. Ja, rullar. Okej, då kommer jag sen då. Ja, 82 rullar. -21. Det blir 31 måste det bli, va? Det är jag klar. Rexon, full gas. EBK. 3, 2, 1. Ja, 3, 2, 1. Starta tredje steg, va? Tvåan borde väl räcka på det här, va? Vi startar tvåan, va? Så spar lite bränsle. Och sträck upp, ska vi starta trean eller tvåan och sen andra i trean. Ja, så var det ju. Mm. Vad sa vi? En gång till, säg det till mig också. Första roten, han startar på... Ja. Ja. Okej, första roten startar på trean, ni startar på tvåan. Okej, jag är med. Tvärtom. Vi startar på tvåan. Ja, alltså vi startar tvåan, de startar trean. Okej, så de kan lyfta för oss. Ja, okej. Nej. Det är för att de ska hinna i fatt. Ja, men de lyfter lite för oss så de slipper turbulensen. Ja. Vad sa vi nu? Du och alla, vi startar på med trean. Vi startar tvåan. Säg till när åttan är klar. Gulit sträcker vid 650. Kanal Helke. Är ni klara allesammans? 8 redo. Ja, förlåt. Den är det bra. Gulit övergår kanal 1. Roten gul 5 fullgas. Gul 1 anmäla. 2, 1, 3. B, 2, 1, släpp. Gulet på kanal Helge då. Jag kan tyvärr inte ändra det så jag ligger på Helge istället. Släcker jag. Gulet
gruppen gul 2, skifta kanal 1, skifta. Ettan, lugna rörelser. Mm, jag kör klicksväng, vet du. nu ska vi se. 55. Gruppen gul 5, anmälan. Tack. Ja, okej. Då... Det ser bra ut. Perfekt. Ligger lite under mig där och stick. Det är riktigt bra. Jag ska ta ett kort där för jag lägger mig. Okej. Okay. Får du med mig också nu då? Jag tror jag fick med alla tre nu. Alla tre? Alltså, vi är fyra. Fan, vad snyggt. Alltså, det, ni, jädrar vad snyggt det var att ligga här då. Ja, pass på så det inte kolliderar bara. Tyckte. Ja, det är jävligt. Det ligger lite lägre än mig nu, snälla. Har du fått vingla som du gjorde när du bytte kanal inte? Nej. Nej men bra, bra gubbar, ni kan det här. Men tryck ju bara print screen, det vet någon. Jaha, okej. Okay. När man tittar. Jag har en knapp för det. Jag ska titta, jag har en print screen. Och... Men det var med på Helga i alla fall va? Och det blir ganska snyggt om ni tar F2. Köp en blå ett, anmälan. Två. Tre. Fyra. Jag tror jag fick några riktigt fina bilder. Mm. Nu hoppar jag som fan. Jag vet inte vad som har hänt. Röd, förlåt. Blå 1 från röd 1. Vi behöver röd. Korrigera några grader till höger. Vänta. Sväng inte in i mig. Nu kan du svänga. Jag svänger sakta där. Ja, vi har 30 km till bil. Ja. Jag var rädd att göra en sån här brutal klicksväng på mig. Nej, inte nu när du har sagt det. Så nu kör vi lite lugnare här när den ligger så tajt. Vilken EPR ligger du på? Jag ligger på 1,67. Mellan 6 och 7. Ska jag gasa lite till? Jag får gasa på lite, det är bra. Tack. Jag lägger mig 1,9 och ser om vi kan komma upp i... Ja, för vi tappar lite fart så vi har jag tar det. Ja. Alfan är uppe på en 10 snart. Ja, vi gasar på här till 1,9 för sen. Viktor uppe från gul 1. Problem med radion. Han ligger på kanal Helge. Nej, vi får dra på lite. Vi gasar på lite här så vi kommer... Så vi tar EBK 1 en liten stund bara. Ja, det är jag som har tappat mig här. Håller in ettan till vi kommer till 600 och släpper vi den. Så går vi ner på 1,9. Jag svänger lite höger också. Mm-hmm. Och där släcker vi. Så drar jag ner till 1,9. Du ser där. Och vi kan hålla den där. Ser vi, har vi vårt folk där framme eller vad är det för något? Är det flack i luften eller vad är det för något? Det är röda gruppen som startar för oss. Okej, okay, där har vi två. Det gick jag in i EBK-strålen. Okej. Okay. Ettan, du som flyger på autopilot. Mm. Om du vill ta kort så då kan du gå ut i F2-view. Då kan du flytta kameran lite sådär och så kan du få... Mm. Jag ska se här, du kan göra det så. Jag kör ju VR så att ni är inte säkert att de blir så bra bilderna. Varför svänger de åt det hållet? Ja, vi har olika rutt, ja. Där mötte vi någonting. Såg du? Någon som har glömt plånboken. Ja. Okej.
Vi har 5 mil och vi har fart 0,54 och vi ligger på, vad kallar vi det? Vad sa du att det hette? Ingasrycket eller vad kallar du det? EPR. GPR? EPR. EPR, ja. EPR 1,9. Ja. 90,84 är det i målet och vi har ställt attack och vi flyger i nav där och slår över till anfall när vi fäller, va? Brukar ni släcka lampor och sånt, tänds in och sånt, eller ni bara kör, eller? KFE 984. 984, ja. Absolut. Och sen har vi luftdata på höjden här uppe. Men den här Slav SE, brukar den vara av eller från eller till? Det är ju bara för landningen, är det inte så? Okej. Okay. Den kan vara bara försiktigt också, så att det är rätt att den ska vara från. Ja, jag har ställt den till från och så höger med den andra. Ja. Och så har vi både normalserie, gruppvåld, allting uppåt där, så vi släpper allting när vi väl kommer fram. Yes. Nu flyger vi lite för fort, jag drar av lite här nu. 0,58 här nu. Drar av till 1,8 här då. Så ja, ja. 1,82, ja. Sjunker det här, vet du, då får vi gasa på lite sen igen. 7 mil. Blå 5, anmälan. 6. 7. 8. Och så ska vi förvälja basväljaren till 14 då. Det kan vi göra ifall ni vill, jag är med sen. Det kan vi absolut göra nu, så är det en förval för landning sen. Flyger frank vänster, så ligger höger. Jag gasar på till 1,85. Blå 6. Om det går att finlira så. Säkert. Så. Den är grishan och redan börjar störa känna. Ja, nu ser den lite var bakåt, eller? Nej. Våran sektor 10 ungefär. Okej. Jag kommer justera lite höger här. Så är lite höger här. Och jag vet att det är tanken att vi ska gå in och flyga i Dalarna här, för att vi har ju ett berg av framför oss. Yes. Mm. Du ser här. 3, då är det vänster, okej. Okay. Gör vi så. Jag svänger lite, justerar lite vänster här och vi snäddar. ...0,55... 10 kilometer. Nej, okej, okay, jag förstår, vi ska in i viken här snart. Mm. Det här blir spännande. Kommer vänstersväng här om 6 kilometer. Tycker ni höjden är okej så, eller? Att vi ska ligga, vi ligger ungefär på 200 meter. Det är okej, va? Det känns bra. Ja. Höjden är inte problemet. Det är Vad är det för något precis vi har framför oss? Är det våra killar där? Nej, det är de som startade på Kutaisi, tror jag. Ja, ja. Det är fyrgruppen Kutaisi. Okej, 1 kilometer. Men du kan ropa på kanal 1 och fråga. Vi ska kolla vart vi är någonstans. Vi svänger vänster här. Är det blå grupp det, tror du, eller? Ja. Vi får gå. En
ren röd grupp som också startade där. Ja, vi får se. Men de var inte fyra i den. Så att det vi måste... stiger lite nej. Här nu då, så vi går upp på 500 meter här. Eller 400 meter i alla fall. ...500 meter blir det. Sjunker ner igen till 200 meter. ...300 får det bli. Jag har en kontakt som varnar här nu. Mm. Vänster. Ja. Vi går ner ytterligare lite tror jag. Efter den här kullen här. Vi kommer över lite här. Ja, vi får nog ligga här. Det blir bra. Okej, acceleration B4, utåtsväng vänster 15 grader vid 15 kilometer, upptag 8 kilometer. När tar vi långflank vänster? Det tar vi när vi går till B4 när vi accelererar. Ja. Ni kan göra det nu faktiskt, långflank vänster. Så är det klart. Ska vi ge... Så har ni pil på det. Jag snackar in lite. Backa ner tillbaka lite och släpp in stick där på vänster. Ja då. Vi kommer behöva kanske att vi klarar de här masterna vi har framför oss. Annars får vi gå upp en 100 meter till. Ja, pass på elledning tänkte jag ju säga. Ja, vi går upp 100 meter till. Nej, det behövs inte för minska. Okej, okay. I alla fall. Ja, gå upp det här till en 400 eller 350 i alla fall. Så. Ja, vi har dem klockan 2. Våra kompisar här ska titta vad det är för någonting. Det var det de, jag såg det på F10. Ja. Vi justerar lite grann vänster här. Några grader. Öka på till 1,9. Oj. Så. Vad snyggt där. Nu ska vi se vilka det är. Det är silver och... Kan man se det? Seven country. Ja, vi får stiga lite här. Ja, jag var inne. Ja, jag blev lite rädd. Jag var inne i F10 och skulle se vilka det var, va? Ja, jag tänkte ju säga till det, men... Ja, så att det var. Ja, men här kommer ju lite berg framåt också så att vi kanske har anledning att stiga lite ändå. Om en stund. Fram att vi ska justera och gå vänster här nästa. Vi ska se, det är några kilometer där, ja. Ja. Oh, vad händer då? Vad händer nu? Ja, det hackar till där, va? Ja, det gjorde det. Package loss, tror jag. Ja, jag kände det med liksom. Nu ska vi se, nu kommer den här. Och, nej, det är en liten bit till. Där det måste vara servern. Där har vi våra kompisar, ska vi se. Vi har rätt höjd och sånt. Och vilka är det då? Ser jag inte det här någonstans? Speed heading course. Dodge BV7, blå 7. Det är Oakley med kompisar. Okej. Okay. Röd, blå, röd, gul från rödet. Röd, gul. Röd, blå och röd, gul från rödet. Det är du, mekanen. Gul 5. Vi har fått träffindikation i målet. En gång till, Lysen. Vi har fått träffindikation i målet. Ja, tackar för den. Smål. Gå 5 uppåtat. Röd 1, anmäla. Så. 3
5. Så, vi sjunker lite och svänger lite vänster. Och sakta av lite grann till 1,8. Där blev det bra på 300 här. Rätta upp. B4 om 8 km. 8 km. Vi har lång flank vänster, ja. Perfekt. Problem 2. Vi sjunker lite här då. Till 200 meter. Och sakta av ytterligare lite. Bra på gasen. 1,7. En liten stund. Så, 200 meter. 1,7. EPR. Indikat 900. Distans 25. Sväng lite. Distans 30. Rad 1 reducera. Nu är jag, ska vi accelerera. Ja, accelererar vi. Tar vi EBK 3. Vi tar 3 gärna. Röd 3 har kontakt. Till vi kommer upp i 08. Där släcker vi. Nej, förlåt. Vi fortsätter. Felat av mig. Svänger lite vänster här. Klicksväng vänster. Rätta upp. Där släpper vi. Kontakt under oss här. Vi passerar kontakt under oss. Till höger nu. Där ja, där har vi passerar Viggen här ja. Och vänster också har jag. Då tar vi in ja. I... Vi kan gå in i anfall här. Oj, det laggar som fan här nu. Ja, det gör det. Oj, släckte du helt eller? Jag har släckt helt, ja. Vi har 08, 08 det är vår fart va? Ja. Nu ska vi se här, vi har snart 15, går ut 15 grader då, då blir det alltså liksom ungefär 260 grader. Ja, och det gör vi. Få en bit plats till, jag går som 4 nu. Okay. 260 grader sväng nu. Då var jag en som tvåa här på din vänstra sida då. Rätta upp. Vi är så nära anfall, det är bättre så. Flack. Ja. Ni ser ju dem... Fem på början anfall. Förmodligen, jag vet inte riktigt vad vi ser och har våra grejer. Norr om floden, norr om floden. Ja, upptag. Svänger, då ska vi se, någon floden. Jag går ner här och skjuter. Då håller jag mig till höger och skjuter och så svänger vi vänster sen. Försöker rädda bron här då. Jag hittar inte målen, men jag skjuter på något. Jag ser fan inte dem. De ligger precis i bron. Jaha, okej. Okay. Ja, jag... Ska jag gå igen eller ska vi skita det? Gå igen och skjut ifall du har. Jag väntar vid B6. Ja. Samla där. Fyran svänger vänster eller före tvåan? Fyra med rödet, lång tank höger. Fel. Lång flank vänster. Jag repeterar, lång flank. Ja, jag ser målet. Ja. Jag sänker farten här. Och lägger man på väg in som blå 7 från blå 5 FR22 utslagen trippel av i målet. Så okej, hur går det för oss? Han har lämnat målområdet nu. Jag har 6 mil till B6. Då är det precis samma, då måste du ligga jämte mig nästan. Ja, du ser mig då. Svar nej.
Vad har du för nummer? Vilken kurs? 82. Ja, du har mig till höger om det nu är det. Nej, det är 87 som jag jämtar mig där, ja. Ja, det är 8 där. Jo. Hörru, det är jag reducerar lite. Alltså, jag måste vara för er. Jag drar av och gör en... Går runt ett... Ja. Nej, jag går mot L1. Vi går... AFK 550 sätter vi in här och går på 300 meter. Ser ni mig uppe i molnen? Ja. Jag ser det. Då nummer 3 på plats. Du är framför mig till höger. Ja, blir omkörd någon där. Ja, just det. Kör en 360 högersväng så kommer du in bakom oss, Dick. Du körde på rad 1, skifta kanal Adam på lyfta. Ja just det, du körde vänstersväng, men du ser oss klockan 3 nu. Eller 9 nu lågt. Ska jag veta. 6. Oj jävlar, vad hände där? Ja, du körde där. Nu är vi ju din klockan 6. Har du koll på oss eller? Kontakt. Jävligt. Vad är nu fastighet? 550. Jag har anslutit. Jag ska ta min... plats till höger då, eller? Gör du det så går jag in till vänster om ja. Mackarna. Ja, som när vi flög ut. Okej. Eller hur ni, om ni vill gruppera blå 6, blå 8, jag tror blå 5. Ja, det blir ju lång flank höger när vi ska bryta över basen, men det kan vi ta senare. Då går vi vidare mot B6. Men du verkar inte flyga 550 i alla fall. Ja, och jag har ju AFK 6, på ju. Jo, det stämmer nog. Ja, det stämmer. Det stämmer. Jag har också 550. Har du passerat BC? Oklart. Jag har riktning B7. Blå 8, är det du som ligger in till mig? Ja. R6 ansluter. Jag ser inte där, har 15 kilometer till B6 och det är flygplan över den. Det var en massa flygplan överallt när vi gick in. Gruppen gul 5, 4 stycken, 40 kilometer från B6, 300 meter höjd. De flyger högt över berg där borta. Kom B8. Kom B7. Ja, kontakt vänster. Jag tänker... 12 kilometer från B6. Okej. Okay. Jag är framme. Vi har en hel hög framför oss. Ja, det har vi också. Därför jag tänker vi tar lite lugnt här. B7 då, som våran kommer av. Vi gör en... Vi svänger vänster här lite grann för att undvika den här kullen. Ja, det blir mycket. Ja, mycket flygtid vill vi ha. Ja. Blå 7 från blå 6. Jag har 7 kilometer till B7. Blå 7 till B7. Vi kan ju ta Batum med oss. Ja, men det är kul. Vi landar där. De andra landar. Eftersläntrare till vänster. Högersväng. Blå 6. Rakt fram 110 grader. Ligger rakt bakom en 4 grader. Ska vi stiga? Nej, varför det? Vi har berg framför. Det är inget. Det är jordbar det. Så EBK 1 stiger vi. Så då har vi av det. EPR 1,9. Eller lägger en 550 här uppe. Igen. Kan vi få det? Ja, det kan vi. Så. Vi kör lite höger här också. Så vi kommer runt de här kullarna vi kör efter.
8. Svänger höger 130 grader. 28. Vad har du för avstånd till Bertil 7? Kilometer. Blå 6 uppfattat, då bör vi vara hyggligt nära. Jag har också 60 kilometer nu. Blå 6, jag ligger strax till höger bakom dig. Vi ska gå, är det 450 meter över basen för bryta? Ja. 400 jämnt ska det vara. Vi svänger vänster och 90 grader och sjunker till 400 meter. 40 kilometer kvar till B7. Så bryter vi mitt över bas och vänstervarv. Det blir bra. Och så, vad sa vi? Det är 07 vi landar, va? Kutaisi. Jag tror det skrev upp det. Ja, 07. Vad är ni för avstånd till bas och bäring? B6 är det 7 kilometer, bäring 80 grader. Men det är det basen nu? Nej, det är sexan. B6. Ja, men till Batumi. Är det Kutaisi, förlåt? Det är B7. Det är B7. Vi ska se. Vi kan titta på den. Till basen är det 140 grader. Men vi tänkte vi tar B6 först. Sen går vi. Den kommer vi här nu. Vi är ju vid B6 nu, vet du. Blå 6 skiftar kanal då. Så, nu kan vi svänga 140 grader till höger. Okej? Blå 8 skiftar kanal då. 400 meter. Där rätta upp nu. Gud 5, skifta kanal Ada. Gruppen Gud 5, anmäla. 6. Perfekt. Vi har bara 07 och vi har 5 mil till Kutaisi. Men det var bra jobbat. Alla lever och är på väg hem. Vad härligt. Ja, tack. Det var bra flyget allesammans. Vi ska se. Vad fan är det 25 så? Ja, vi ska ner och landa där ju. Ja, ja. Vi ska alltså... Egentligen ska vi höger här nu då. Och in och landa. 07 sen. Är det om vi ska... anmäla. Ta rakt in, men annars kan vi ju ta bryta över basen. Ja, ja, det gör vi. Men då blir det ju en högervarv i sådana fall, ifall. Eller om du vill gå hela varvet runt, det kan jag också. Ja, vi brukar gå hela varvet runt. Nummer 4, ja. 32 kilometer, radial 320. Högervarv, långflank till vänster. Ja. Långflank till höger, och vi ska gå vänster varv. Vi går vänstervarv, vi bryter över bas och så går vi upwind, crosswind, downwind, base, hela kittet då. Men så att det blir nog bra. Ska vi landa rotevis eller? Eller ska vi landa enskild landning, vad vill ni? Jag kan ta rotevis om, ja, det andra vi vill. Ifall det är bra med andra. När vill du ha lång flank höger på oss då? Det kan vi göra nu. Går du framstig? Det kan. Ja, men jag ligger till höger.
Det är ni som ska lägga till höger. Ja, men du tänkte du skulle gå fram lite, så jag... Jaha. Kutasi, traffic, gruppen gul 5, flyggrupp, införlandning, radial 310, 4 mil. Galla, du går över på höger sida, va? Jag är på din höger. Ja, det är bra det. Jag är på alla sidor, men det går bra, jag är med. Meta styr automatik, ta ett kort här. Hur många Lafoy tar vi? Vi kan ta... Vi tar tre, tycker jag. Det är så jävla bra. Lafoy, jag fick en sån när jag slutade på Ericsson. Och jag hade faktiskt gått så långt. Jag har tagit medical och allting. Blå 8, kom blå 5. Och skulle ner till Arizona och ta flygsätt. Sluta på Eriksson. Fick en Lafroy. Jag har eventuellt fått något nautfel, men jag tror att jag ser dig klockan 5 på mig. Kan jag ta rygg på dig? Så fick man ju den där lilla lappen och om du fyller i den så får du en square feet där på Isle of Man, va? Eller, alltså, så om du då går dit någon gång, då kommer de ut med ett par gummistövlar till dig och ett litet paraply, va? Så får du gå och ställa dig på din mark, din egen square feet liksom. Så får du en liten kask där liksom. Ja, kul. Inget som jag har gjort då. Jag kan rekommendera Isle of Lime, det är bästa whisky. Ah, okej. Mm. Vad sa du hette sist? Alkstens whisky, Isle of Lime. Lime, jaså. Oj, jag har aldrig hört talas. Ja, jag är delägare i bolaget. Jaså? Okej. Ja, ja, om du åker dit och kollar så ser du mitt namn på Hall of Fame. Så har vi fan. Nej, det står hela. Mästertestare 1B eller? Nej, det är min kompis, han är mästertestare. Om du ser honom med stor mage så är det han. Vi justerar 140 grader här, svänger höger, klicksväng nu. Och Victor 55 över plats. Nej, efter 4 flygplan som fäller faktiskt. Inte var vi, va? Nej. Du, klicksvängarna är inget kul när man ligger i formering, bara så du vet det. Okej, okay, jag ska ta de lite fina här. Vi, så här, vi svänger höger. De är jobbiga. Nu liknar det något. Nu liknar det, okej. Okay, man rättar till mig snabbt här, vet du. Då kan man ju börja lägga sig i formation, ju. Mm, okej. Okay, jag slutar med klicksvängarna genast. 550 har vi, det är bra. Ja. Som de brukar säga. Laggar inte. Jag har kontakter nu 11 på nosen, samma höjd. Mm. Vi får se där om vi förlänger lite här när vi går förbi. För de håller på där. Va? Men ja, det ser nog rätt bra ut. De är på väg in där nu, va? Ja, jag tror det blir bra där. Du, nu när du går etta, du ska gå in för landning. Mm. Då kan du icke dra av till 280-290 km timmen tidigt på svängen. Nej. Därför att de som är bakom kan ju inte flyga långsammare, så då faller de ur himlen. Ja, ja. Vi svänger höger här en bit. K7 från blå 8. Vad säger ni andra? 300-310 i svängen och så. Du kan hålla högre för att du kan hålla 350 i svängen ju. Det är inget problem. Ja, ja. Jag vet inte, de är på en lång final. Var är banan? Är det någon som ser banan eller? Jag ser bara tre viggar. Ja, vi kör så här. Victor 78 final, banan 7 lämningsklart. Fick jag se basen här till höger? Höger. Det är på blå 1 axel, håller kvart banan 7. Jag ser fan ingen bas här. Den borde vara till vänster. Ja, den är till vänster. Till vänster är den. Ja, nu är det där. Ja, du går in direkt på medvinden på motsatta banan. Vi gör det. Vi går, för att de var ju precis på final där. Det hade ju varit fel utav oss. Jag skulle nog gå tvärs då egentligen där. Men... Ja, men gå in 400 meter och så bryter vi på medvinden. Vänster. Ja, kan vi göra. Du menar rakt över banan där, ja? Ja. Kan vi göra. Ja, kan vi göra. Vi ligger på 400, så vi är inget hot för dem. Victor 72-74, finalen är klar. Ja, 77. Victor 77, finalen är klar.
Vad är det för smaker på den Isle of Lion? Och Victor 55. Ja, det vågar jag inte säga riktigt, för att jag vet inte. Det är någon 10-åring där som ska vara fin, va? Sen exakt vad de smakar vet jag inte, men de har ju legat på olika ekfat, va? Sen har han blandat också, va? Ja, vi går förbi lite grann på 400 meter. Eller ska vi bryta över bara så här nu, tycker ni? Victor 57 bryter över banan. Vi ska ju gå ett helt jävla varv till ju innan vi är framme. Ja, vi går vänster här nu. Ja, och han kommer ju våran höjd här och bryter över oss, vet du. Gul 5 svänger vänster för medvinden. Ja, det gör vi. Landar du roten med mig, Gallo? Gul 3 lämnar bak. Är du med och styrker det? Tar du lite lugnt på den i svängen? Jag kan släppa den här nu. Vi har kontakt 11 på nosen. Ja, jag ser det. Men Kutas i roten, gul 5, sväng medvind för 07. Så, nu håller vi här på en liten stund. Vi är först in här, så att du... Ja. Dra på! Du kan inte bromsa så hårt. Så. Nej, ja, bra. Nu, bra. Okej. Sådär. Gruppen gul 1 och lämna banan. Så, nu kan du sänka om du vill. Ja, sänker vi lite här. Tar vi hjulen när vi svänger final sen, va? Yes. Svänger vi här då? Gallo, ställ ut nu. Gul 5, svänger bas. Ställ ut nu. Ja, vi tar dem redan här. Victor 52 bryter över banan. Gul 7 med rote svänger in på finalen. Vad du laggar då? Gruppen blå är trullande start. Jag håller mig på höger sida. Nej, vänster. Okej, okay, ja. Du landar vänster, jag landar höger. Okay. Victor 57 bryter över banan. Gruppen gul 5, roten gul 5, final. Sidosteppar du vänster? Ja. Var är någon som är och landar där nu? Ja, vi får nästan gå om. Ja. Nej, det där klarar ni. Ja, de startar. De går ju med EBK. De startar. Ja. Det blir det bra. Roten gul 7, final 07. Här är ju vind, vet du. Så vi får se hur det går det här. Ska vi gå om oss då? Nej, vi kan göra det här. De startade, men de anmälde inte att de startade. Yes. Nej. Det går lite fort, men det får vi leva med. Oj, vi är 400. Går det fort för er? Ska jag försöka flyta ut hela... Ta tomgång nu. Victor 52. Fick bryter för ställer mig till vänster på banan. Oj. Det är Keynes grupp som startade utan start annonsering. Jaha. Då får vi skälla på det. Ska vi lämna vänster eller höger, eller vilken håll lämnar vi? Vi lämnar vänster sidan. Ja. Men kan du anmäla stick när roten gul 5 har lämnat banan? Nej, men vi har... Vi ligger bara 100 meter bakom. Ja, det är sant. Då kan ni anmäla det när ni lämnar. Ja, Gallo gör det. Ja. Jajamän. Höll du på att åka förbi mig, Gallo, eller? Ja, lite grann. Jo, jag bara försökte att bromsa upp lite, men... Slå på revers direkt. Ja, just det. Jag var tvungen för att stick låg nära.
Men det är ju räknat som ett allvarligt tillbud att de går ut och ställer sig på banan och startar utan att anropa oss andra. Ja, vi var ju rätt, vi var ju rätt så tydliga med både när vi svängde medvind och final. Ja, men undrar vilken kanal de var på. Ja, det får vi ju ta upp. Det är ju krigsrättegångar. Nej, det är flygförbud nästa torsdag. Tänk om man skulle ha det. Så, nej, jag bara skojar. Det är ingen dålig idé. Lite kul hade det varit. Det är lite kul hade det varit. Ja, vi får se här. Du flög för lågt. För du flög för under 10 000 fot. Du flög för snabbt. Det är 300 max. Ja, men erkänn att det var, vi såg det väldigt sent att de stod på banan. Ja, det gjorde vi. Det var nästan så vi kunde tänkte gå om där, men så kom vi överens om att det där går nog bra ändå. Jag såg att de tände EBK, så jag fattade att de startade. Jaha, jag har dots på, så det är därför jag ser dem så tydligt. Ja, du har dots. Ja, men det har jag med. Jag såg också dem faktiskt. Nej, jag har inte dots på. Annars ser jag ingenting. Nej, via går det ju inte. Det funkar för han inte annars. Har du smält däckarna eller är det bara som det ser ut? Det ser ut så. Nej, men det ser nog ut så. Det är precis som att flygplatsen... Vi ligger på... Vi ligger alla 20 cm eller 30 cm för långt ner. Flygplanen kontra flygplatsen. Ner till navet på hjulet är det. Ja, det är det. Tog du en klunk nu stycke eller? Nej, jag sneglar över axeln på whisky. Hade du, har du en whisky där? Ja, för fan. Öström var ju Tyskland, så hon köpte ju två flarrar åt mig. Åh, fan. Och jag hade redan två som stod, så nu finns det. Det låter ju bra. Jag brukar skämta och säga att det är ett vuxen tecken att man har sprit som inte är uppdrucken hemma. Ja, det är väldigt vuxet faktiskt. Jag minns ju hur det var när man var yngre. Då var det, liksom, det var ju verkligen on-demand beställningar på sprit. Bland sprit och grejer man samlar på sig, vet du, till när det skulle bege sig på lördagskvällen. Ja, man var ju rätt duktig på att förnedra sig på den tiden. Det är liksom, man kunde sjunka hur lågt som helst. Alltså, jag vet inte om de är fyra stycken där, men vi tar väl någonting här kanske. Nej, det var att ta någonstans. Vi tar här. Ja, men jag är glad ändå att jag fick leda er idag. Det var kul. Ja, men det gjorde du fint. Bra. Tack jobbat. Så mycket. 10 av 10. Ja, 11 kanske. Ja, men. Alltså, snälla ni. Ja, 10, det där med klicksvängarna var inget bra. Ja, det blir poängavdrag på klicksvängarna. Ja, det är det faktiskt. Men det kommer aldrig mer upprepas. Ja, ni ställer på den linjen, okej. Okay. Nej, men vilket? Nej, vi kan ta... Ja, jag tog den, gjorde jag. Jo. Ja, man vill ju vara lite längre fram liksom så vi kan se de andra. Ja, ja. Det är inte så lätt att plöja i den här jävla asfalten. Ja. Nej. Pip, pip, pip. Nej, men det här var väl jättebra. Ska vi se om vi har fått några poäng? Kan vi se det idag, eller? Jag har inte fått, för jag vet inte vad jag sköt på. Inte på målet i alla fall. Ja, jag har inte fått poäng heller, men jag fick ju så det löser upp här, men... Ja. Nej, vi har inte fått... Jo! Vi har en ProPilot, han var inte med oss, va? Han får 10 pengar, just nu uppe, högst upp är det också. Lasse, ja, Ponsam och Pakisam har fått vars. Ja, det är de enda som har fått poäng idag. Det är 4 stycken som har fått poäng idag. Ja. Ja. Men jag tror ändå att vi sänkte dem. Ganska bra. Det var en som fick minus 2 till dem. Oj, jävlar, nu flög de på varandra där. Ja, jag fick 2000. Fick du 2000? Ja. Kane fick 2000. Kane fick 2000. Ja, men det är en båt han har sänkt då. Haha, rätt coolt. Alla liksom 10-0-0. Minus 40. Ja, igen där. Vem var det? Vem är som var minus 40? Nu får vi titta på. Då har man väl gjort något. Silver. Ja. Ja, jag hoppar ut.
Ja. Jag hoppar över också. Så går vi upp där uppe. Tack så mycket. Tack, tack. Jag byter till iPaden. iPaden? Okej. Okay. Ja, kan jag fixa fikot, grabb. Så där, hör ni mig? Ja. Ja. Gött, ska vi se. De är fortfarande på samma sätt. Vi kan ju gå upp i Årsalen, va? Vad tycker ni? Det går bra. Ja, det kan vi ha. Ja, så kan vi lika väl vänta där på dem. Då gör vi det. Okej. Okay. Ja, nej men vi har kommit hem och vi lever. Det är bra. Det låter som att uppdraget var... Okej. Okay. Det här gick jättebra, tycker jag. Ja, det tyckte jag med. Men det ska bli lite kul att höra hur det gick för Gul 1 som skulle ge sig på den här SA-10 som senare då blev en SA-8. Va? Mm, ja. De sa inte, eller vi hörde inte mycket av deras... Det var ju någon grupp som meddelade att de fick träffa på SAM-system. Väntar du? Ja, det kanske jag. Det missar jag i sådana fall om de träffar. Ja, jag hade svårt att koncentrera mig. Flyger rot och sådär. Ja, jag vet det var ju väldigt enkelt att framme. Ja. Nu streamar Jeffs där nere på Gul 1, vet du. Det är lite hoppas någon annan. Men det var inte mycket poäng vi fick. Vad är det? Ja, poäng inte alls. Nej, och det verkar inte visa rätt heller, va? Ja, där har du en poäng faktiskt. Det fick jag inte in. Jag fick en då. Ja. Alltså du är whiskyimportör eller fabrikör? Delägare, ja. Delägare? Är det svensk whisky då eller var det utländsk? Ja, det är gamla sockerbruket i Roma. Ligger det? Ja. Oj. Är ni på Gotland så åker ut och titta. Absolut. Ja, det ska jag göra. De har visningar. Nej. Jag var på Ven på någon whiskyprovning en gång. Ja. Det var intressant vad de pratade om. Jag är uppgruppen och ni pratar whisky. Ja. Hur mycket får vi i rabatt om vi beställer genom dig? Ja, ni får ingenting, va? Jag får inte heller någon whisky eller rabatt. Däremot så får jag tillgång till de första utgåvorna som kommer då. Och sen finns det ju shareholders och whisky då. Ja, visst är det så att du får inte få rabatt enligt svensk lag, va? Nej, för fan, det går inte. Nej. Men däremot så om jag åker ut och pratar med vd:n där så kan han ju bjuda mig som han har lagt under. Så det funkar, men officiellt inte nej. Vilket destilleri är det? Gotlands whisky. Ah, kul. Gör man det på fåg då eller? Nej, man gör det på får ifrån sydöstra gård, eller från, vad heter det, råg eller någonting sånt där. Det förstår jag att det är. Inte är det, på får. Är det lika fint som det här Mackmyra som är väldigt dyrt också? Det här är mycket finare faktiskt. Okay. Däremot så har vi inte kommit upp i mer än 10 år på den äldsta. Oj. Men den är jättefin.
Det är det man dricker med sockerdricka, va? Nej, det är inte samma färg som sockerdricka. 10 år, hur lång tid du väntar. Ja, jag fick länge själv för att jag hade isbitar i whiskyn, men om man har dem, om man slänger i dem och börjar dricka direkt, då hinner de bara avge lite grann, så du höjer smaken. Mm. Men du ska blanda med lite vatten. Ja, ja. Den där Mackmyra, den är ju väldigt stark. Jo, men det är våran också. Den ligger på 50%, 48 någonting, 50. Och det är för starkt om man inte spärrar ut den. Ja, visst. Mm. Vi hade en reunion där en av killarna hade med sig en flaska av Mackmyra och så små glas, och så fick vi skvatta i lite vatten i det hela. Så det blev ingen större kalas, men det var väldigt gott. Mm. Härligt. De har väl gått lite dåligt nu på sistone, det var inte det, Mackmyra? Det var inte så länge som de hade något, de fick ha extra emission eller vad det heter. Ja, just det, ja. Ja, vi har inga lån på vårat bolag, så att det funkar bra. Allt är betalt. Ja, det är ju skönt. Men hur många liter blir det om året då liksom? Kan ni komma ut med, eller? Jo, det är 50-60 tusen någonting kan de klämma ur, så det är ganska litet. Ja, men det är ändå 50-60 tusen liter, det är ändå... Okay. Ja, de kan det, men de tar inte ut så mycket. Ah, okej. Okay. Mm. Alltså, ligger det väl i sådana här skattelager också? Var det inte lite sånt man måste... Jo, ha, ja, allt ligger i... Innanför lås och bom. Mm. Där man tippade sockerbetarna förr i tiden, det är vårt lager nu då. Det ligger under jord, va? Okej. Okay. Och vad är det någonstans? Roma sockerbruk. Ja, ah, okej. Okay. Barnlängspiloten undrar. Mm. Ja, ett gäng åkte iväg igen nu precis här när vi landade. Igen? Ja. Nu? Ja. De här, Victor Blå dog iväg. Ja, då var det Sive, Kane och Tobias och ja. Bonny och grabbarna. Ja. Varför? Kanske behövde vi flyga om. Det får man väl inte göra. Det sista är inget över en, två minuter för att ta sig ner och... Vad nu man ska göra när de är nere. Mm. Jag var med om en mycket konstig sak här när vi flög. Jag startade på kanal Adam, radio 1. Och sen jag valde kanal 1, då gick den över till radio 2. Jaha. Jag kunde inte komma tillbaka till radio 1. Den fastnade på radio 2. Alltså från FR22, jag gick över till FR24, gick den över till. Men du får väl ställa in den där maskinen på sexan, så får de titta på det. Ja, den står på sexan nu. Ja. Jag undrar just bara någon annan som har varit med om liknande. Nej. Nej, okej. Okay. Allt annat, men inte just det. Nej, det var bra sagt. Ja, det var jävligt bra sagt. Det händer aldrig Windows 10. Om ni har observerat det här med våra stridsvagnar, har åkt in på Sukumi och säkrat där nu? Nej, det har vi inte observerat. Men det var ju jag såg det på att de sköt på något. Ja. Hur har det gått för oss idag? Jag vet faktiskt inte helt och hållet hur det har gått för oss. Det ska bli faktiskt spännande att höra hur det har gått för oss. Mm. Jag tänkte vi skulle låta dem landa så... Får vi se. De ska flyga till ett pass innan de landar, va? För de åkte ju iväg norrut när vi landade och parkerade. Ja, men de var ju ute en sväng till över havet och sänkte den sista båten, tror jag. Men nu ser det ut som sista är nere faktiskt. Ja. Nästan. Nej, det är jag som ligger på kortfinal. Bara 07. Ja,
Det var en som gick om här också, så att vi får se. De får väl, de kommer väl börja trilla upp efterhand nu, tycker jag. Säger till dem. Så att jag lyfter upp alla nu, så ska vi se om vi inte kan börja lite grann med debriefen, eller vad vi kallar det. Var har vi röd 1 någonstans? Han här. Han är här. Röd 1 är här. Hör ni mig? 1-2. Hör ni mig? Ja, jag är med. Jag har lyssnat på allt. Jag är här, så att jag på taxar in nu. Jag gick upp på fälle 2, robot 15, mot den här grisen som stod där uppe. Men den var redan skadad, men han sköt ner mina robotar. Jag tänkte du skulle få börja berätta hur det gick för oss. Ja, se till när jag är klar, va? Så är vi inne i, ska vi köra en attack view, eller? Ja, jag kan slänga upp den här. Så. Ja, jag ska bara åka och jag kan kupera det jag står här. Så leave service. Vi kan väl bara, jag kan väl först bara säga innan du börjar prata, Nino, att det här var spelplanen för de som ser min skärm. Här låg de här 4 båtarna och skyddade här för att vi inte skulle kunna gå ut över havet. Här uppe stod det här SA-systemet och här inne var då resterande av myller som vi skulle slå på. Det var spelplanen. Varsågod, Nino. Ja, tack. Sagt, jag ikväll var jag gruppchef för röd 1 och jag fick även med röd 5 i vår grupp. Vi startade tillsammans. Vårt beslut, gemensamma beslut ikväll var att vi skulle ta BK90 och välja ut ett mål var på flygplatsen så vi får så störst verkan som möjligt i målet. Vi samlade upp oss och gick in långflang höger i anfall för att fälla synkront på mitt kommando. Alla fällde sina 4 BK90 var och hade då också knappat in varsitt mål och vi fällde på mitt kommando och svängde sedan vänster. Vi blev ganska kraftigt påskjutna efter vi hade fällt. Vi svängde vänster ut över havet på kurs 150 på högsta och lägsta fart. Högsta fart och lägsta höjd för att återsamla och ta oss till B6 och landa. Så zooma in och se lite hur det stod. Det ser inte så tungt ut. Det var stridsvagnarna som sköt på oss där. Ja, just det. Det här sköt inte. Ja, just det. Ska vi se hur det ser ut här. Anledningen att vi skulle fälla synkront var att de inte skulle flytta på sig, hinna flytta på sig om vi tog det med fördröjning. Ja. Vi stod väl ut i SA-systemet, va? Vi slog ut den och den. Ja, just det. Det var de 4 som... Den här fick ju träff här borta, men vet inte om han varit utslagen eller inte. Den här fick vi ingenting i här uppe, han överlevde. Och sen var det transportplanen där då som vi slutade också. Och sen så gick vi ut på lägsta och högsta fart och så återsamlade och gick tillbaka och landade. Inga egna förluster. De här helikopterna såg inte jag. Var det någon som såg dem? Jo, jag såg att det var något i luften där förresten. Nej, de låg där i alla fall. Ja, blå. Ja. Yeah. Var har vi er någonstans? Kutais. Vilka ut? Ja, där. Är höga. Ja, ni är ju där. Ja, just det. Jag ska spola tillbaka lite här kanske. Och så. Vi gick in med B15. Och tog ut den där sista svängen lite. Så vi fick lite mer avstånd och mer rakt anfall. Så inte riskerade att flyga längs med. Vi svängde ut, vi bröt vänster efter anfall, Sive provade bryta höger och då kom man in i en grishas område och blev nedskjuten.
Och sen så vi återvänder med 3 stycken. Vad hade ni för, visste ni hur de här låg här ute eller hade ni fått någon radarbild eller hur? Ja, vi hade ju Intel från briefing och sen fick vi radarbild. Mm. Och alla störde ju ordentligt, men det var ju raka fina streck som bara siktade efter. Ja. Vi antar att de sköt ner en RB-15 vardera, för vi skadade 3 stycken första anfallet. Ja, just det. Av 50%. Men jag vet inte, det såg nästan ut som att båda RB-15 träffade, men gjorde inte mycket skada. Okej. Okay. Sen gick ni ut ett varv till här då. Ja. Kan du verka så att vi ser hur träffarna var på den där? På andra anfallet så sänkte jag och en, och sen såg jag att en till sänktes. Här ser man ju vem som då. Ja, det är du som blir nedskjuten där, Sive. Den roboten gick inte in. Där fick vi ju massa träff, men han dog inte. Nej. Nej. Det var ju jättekonstigt om vi fick 4. Ja, men det var ju 4 robotar i den. Var 4 i den? Ja, men kolla här. Både ettan och tvåan går på samma. I alla fall 3 ja. Robotar. Ja, 4 var det. 4 träff och den sänktes inte. Nej, det är jättekonstigt. Och mina RB-15 gick på den trots att jag siktade väldigt brett på min egna längst till vänster. Ja, intressant. Sen fick jag inte riktigt med slutet här, men då fick ni bort 1-2 båtar kanske. Ja. Något sånt. Jag träffade igen, men den sjönk inte riktigt förbannat. Ja. Men kan det vara så att det är så här grunt här så att de inte sjunker? Nej, vi fick 50% skada och sen inte mer. Mm. Ja. Och den som sänktes där på slutet, den fick jag destroyed på. Men den sa också 46% igen. Trots att den redan hade 2 träffar, jag vet. Okej. Okay. Den sa 46% och sen sänkt på mina 2. Eller 3 och 4. Så, ja. Dålig målverkan. Ja. Okej. Okay. Blå 5 då. Ja, vi bestämde oss för att gå med raket. Vi var lite osäkra på hur målen skulle se ut och helikoptrar lät som mjuka, fina saker, så att vi hängde raketer och stack iväg. Och väl framme så var det lite svårt att se helikopterbaserna där eftersom det var mycket grönt. Några helikopter såg jag inte på själva plattan, men däremot såg jag 2 stycken kyrkaskar som såg mig. Så det var lite dåligt stämning av det. Och den här träffen slog ut mitt elsystem så att, och även hydrauliken, så att jag hann och svänga runt och sen så slutade planet att vara med. Det hörde jag på radion faktiskt, att det är så. Ja, ja. Precis efter det blev svart. Oklar verkan i mål dock. Jag såg som sagt inga helikoptrar på marken utan bara själva farpen. Ja, det är ju lite ett statiskt mål det där. Helikopterna hade ju lämnat. Ja. Så att det var svårt att se träffindikationer. Det var inte helt optimalt på det sättet. Men det stod 2 kilkas där som du sa. Ja. Precis där också. Ja. Jag tror mina raketer gick i mål i alla fall. Jag tror, vad sa vi, 2an? Dina också gick i mål. Det såg ut så att vi hade lite... Ja, de blev i alla fall skrämda ordentligt om inget annat så. Ja, precis. Precis. Jag tror de får träff i mål där, fast man ser inte det riktigt, men det blinkar till där. Så där. Ja, precis. Det ser bra ut. Det blir en fyrkant där, så att det stämmer nog. Exakt. Ja, det är träff. Mm. Man kan konstatera att eftersom vi inte hade fått någonting från spaningen, någon målbild, så var det svårt att hitta någonting, även om det var fyrkant. Precis, och vet vad man letar efter, ja. Mm. Ja, precis. Ja, det är helt rätt. Helt rätt.
Och sen blev det enskilda hemgångar och väldigt röra när vi skulle landa. Och av någon anledning så när jag låg fint, ni fällde så fint facklorna i den där fyrgruppen innan. Så det var lätt att följa med i varvet. Men 350 km i timmen och på baslinjen nästan på finalen så stannade min motor av någon anledning och jag hade soppa. Det var inte så där gasbolag, jag låg väldigt fint med fart och allting. Jag vet inte vad som hände. Okej. Okay. Vi kan titta lite på hemgången sen. Gulet då? Ja, vi hade en lugn och fin flygning förutom att DCS ibland bråkade med oss. Vi hoppade omkring lite hela himlen, men jag valde att flyga lite mer upp bland bergen för att inte kunna gömma mig. Och det var ganska bra. Vi kom med ganska fint och vi fällde våra BK-90. Men de... sen är frågan då om målpunkten var riktig för att de drog till höger på slutet. Och vi kom... Det var ju lite vind på servern också. Ja, för att våra gick inte speciellt bra men de 3 och 4 gick väldigt bra. Fick ni blinkare? Verkar det som de låste på er eller var det lugnt? Eller var det... Nej, det var lugna gatan hela tiden. För att vi kom in över bergen så att vi var alltså inte visuellt med dem förrän precis när vi skulle fälla. Va? Nej, men fick ni några varningar överhuvudtaget? Ja, det pep en del på vägen dit. Ja, det gjorde det. Okay. Du ser här att de hamnade till höger. Ja, alltså jag fällde långt och... Ja. Ställan och fällde brett. Så vi får fråga Ali om man egentligen hade rätt position. Ja, men det hade han, för de här funkar ju. Men våra funkar inte. Nej, kan det vara måndagsexemplaren? Nej, det är vinden som gör att det driver. För navsystemet driver ju i vinden. Även om kärran står stilla på plattan utan motor så driver navsystemet när det ligger vind på en server. Det är ju nackdelen när vi har vind på servern och man ska använda sig av BK90. Ja, eller överhuvudtaget. Jag tycker inte vi ska ha vind för att navsystemet tar inte hand om vinden. Nej. Kärran ska ju gå spikrakt mellan brytpunkterna så att säga, men den driver ner vinden. Jag tycker inte vi har haft så mycket drift ändå ställan sist när jag har lagt lite vind på. Upplever ni att navpunkterna driver mycket? Men kan det vara Ternav som tar över där då? Att Ternav ska ju göra, det sa ju Lefåsen om att den gick ju med 10 meters noggrannhet kärran. Den fixar det, men det gör ju inte DCS. Men vinden var kom in i 120, det näst, var nästan motvind va? Det borde de kunna fixa tycker man. Borde de kunna fixa. Mm. Ja. Men i alla fall, vi fällde och åkte hem och landade. Ja, då klarar ni er ganska bra då. Vi klarar oss väldigt bra. Det här känns som en ganska tuff uppgift eftersom de här systemen brukar vi inte slå så ofta på. Nej, men i och med att vi gick över bergen så kunde de inte se oss förrän vi var nere på avstånd 11-12 kilometer. Va? Just det. Ja. Då var det tydligen så att vi hann fälla innan de agerade. Ja, det gäller ju att ta hjälp av terränglådan, så är det ju. Ja, det funkar. Ja, sen hade vi en liten kul för servern hacka till på vägen in där. Rätt utspridda, men vi lyckas samla ihop oss igen sen. Så Mats hamnade lite vid sidan där. Ja, det hackade till liksom. Så. Det var väl 20 BK90 som small då? Ja, det var det. Precis. Ja, lite kul. Men sen fick Mats ta hand om hela eftersom vi hade fel på rad och så han ledde oss hem lugnt och stilla. Ja. Fint. Då sa Mackanan, var det du som ledde idag? Ja, det var det och det var väl inte tanken egentligen från början, men vi tänkte vi kör på det. Vi laddar raketer, kom vi överens om. AP står det för armor piercing, det tänkte vi. Och vi bestämde att vi ska göra en högersväng och inte gå ut över havet. Och vara noga med att inte smälla bron där som vi fick tips utav dig tror jag. Ja, precis. Slå inte bron för våra blåa ska bromsa. Ja, och det gjorde vi. Någon utav oss stick gick nog runt en gång till när vi såg att vi hade möjligheter till det. Och sen gick vi runt och silla hem. Och det gick bra allting tyckte jag. Vet inte om någon annan har någonting mer att tillägga på det. Nej. Jag är nöjda så. Jag vet inte om vi fick någon riktig verkan i målet heller va? Ja, det
Det borde ni ha fått, för att det var nämligen inställt så här att när ni får verkan i det här målet eller de blir lite utslagna, det kanske dröjer lite. Då, det kanske var någon som brann upp där, då börjar våra blå röra oss här. Ja. Ja, just gick de in då. Och då gick de in. Och sen så började de, vi hade ju slagit ut en del på basen här, men det här målet tillhörde ju egentligen röd 9 och det hade vi ingen idag. Så de började ju slå på det där målet när de gick in här och slog ut det. Sen så fortsatte de in på basen här. Jag har inte med det sista här. Och så började de slå ut det som fanns kvar här uppe. Så det var ju det som var vår uppgift. Att slå ut och underlätta här så vår armé kunde gå in. Ja, vad bra. Jag bara får säga en sak som Uno också påpekar här. Att vi måste kanske få igång lite spaning också så man får lite målfot då. Men den som fick målfoto, det var ju vi då. Ja, och enda anledningen till att det inte fanns fler målfoton den här veckan, det är för jag har inte haft tid. Nej, men det är ju en bra förklaring. Det är helt okej. Det beror på det. Det var därför det var lite luckor i briefingen den här veckan. Vi brukar ha lite fina bilder om vi inte har spaning. Men det är jättekul om vi kan få igång spaningen. Men det kräver, det tar lite tid ju. Mm. Så det är väl mest det som har varit lite tidspress. Jag som varit borta så länge ska försöka skärpa upp mig lite och hjälpa till lite mer. Ja, nej men absolut. Vi kan väl tänka på det. Ja. Inför det här, Jeffsö har ju kollat ju igår mycket. Det verkar som att störpodden fungerar riktigt bra mot sökradar. Man får alltså senare pålåsning utav mark. Det är SA8 här alltså? Eller? Ja, SA10 körde ju FC. Han kanske kan berätta. Ja, för det var jag hade skrivit fel där från början, SA10. Det stod ju där i briefingen. Där. Ja, han låg och körde mot SA10 igår och testade. Ja, nej, men när det stod SA10 tänkte vi prova lite grann i och med att det är så svårt att komma in på dem. Men störkapseln gör stor skillnad faktiskt. För att utan kapsel, då sköt de mig på 46 kilometers avstånd, och med kapseln på så var det 32 kilometer. Okay. Och jag gjorde upprepade tester och var ungefär likadant om och om igen. Ja. Mm. Och då var det inflygning på 200 meter, alltså 200 meter barometriskt över SA-systemet. Mm. Och då kör du BK, alltså inställning på kapseln. Bertil Kalle, ja. Ja, precis. Kalle. Exakt. Så det är intressant. Och så det skulle vara kul att testa någon gång om man har fler serrer och se om det blir additativt med flera kapslar, om man kan komma ännu närmare till exempel, eller om det blir bara likadant. Ja, det är bra att få lite tips också när man bygger uppdrag, så där vilka SA-system vi ska sätta in och vilket som är lämpligt att slå mot och så vidare. Mm. Tiorna är ju horribla, de är ju fruktansvärd. Det skulle vara kul att ha haft 10 där egentligen och sett vad som hände. Ja, vi har flugit mot SA-10 förut, vet jag. Och vi har det beror i och för sig mycket på vad man sätter för AI-nivå på dem också. Mm. Alltså, ja, har skydd av terräng. Där uppe som vi kom så hade det nog gått. Där man kan ta skydd av terrängen. Ja, jag tror också det. Annars... Det blir ju lite speciellt. Jag tyckte det var när man går in i lite het zon. Nu var det väl inte jättefarligt här ändå, men det var ju ändå... Vi gick in här och vi går för nära, och vi märker ju direkt när vi gör raketanfall eller vilka anfall vi gör att ofta kommer vi ändå in över själva målen. Vi ska ju egentligen skjuta och sen vika. Så ja, det ska man göra ju. Mer träning, för vi är ofta in över målen och svänger fast att vi borde undvika det. Target fascination. Ja, men det är ju så. Det är kul när det är lite het zon. Hör det, mina herrar. Tack för en jättetrevlig kväll. Jag uppskattar jättemycket era uppdrag, grabbar. Det är en fröjd att flyga torsdag kvällar. Tack snälla och trevlig kväll på er. Innan jag ska lämna ordet till Patrik, du ville säga några ord om nästa vecka. Ja, jag tänkte visa en liten stream. Jag vet inte om alla ser den. Den syns. Nästa vecka ska vi delträna lite procedurer för en kommande längre flygning som har gjorts sommar 93, har vi tänkt. Eller har jag tänkt. Och det är en del procedurer som ska tränas, bland annat över plats. Och flyga formation i grupper om 6 flyg. Ettan kommer att flyga utan tank.
Och tanken här är att man inte ska behöva använda GPK så himla mycket för att hålla ihop gruppen. Och ska man göra lite manövrar så måste ettan planera det i god tid. Utan att tömma gruppen på bränsle. Vi kommer dessutom att två korta pass ungefär. Och så kommer träna på. Så där är den bilden också. Så vi kommer utgå från Kobletti och flyga upp till Sochi. På förra bilden där så kommer vi bryta vinkelrätt mot banan och höger varv 06. När vi kommer tillbaka till Kobletti så kommer vi bryta längs med banan på följande sätt höger varv. Det är tanken. Så anmälningslistan också, den kommer se lite annorlunda ut. Det var lite information tills vidare. Det kommer mera i början på veckan. Då blir det lite mer informationsträning och procedurträning då. Mm. Vi pratade om det förra veckan för de som var med, just det här med att bryta över banan och hur tajt man skulle gå och så vidare. Det fanns lite synpunkter på vårt uppträdande då. Det här frångår ju standard vänstervarv i och för sig då. Men den här gjordes en lördag över Ronneby. Ja. Mm. Han är ju rätt, den svänger precis där börjar svänga när den är höjd med banändan som ställan så. Vad säger du? Tvåan där uppe på bilden när den svänger, han är ju precis i höjd med banändan som ställan så. Vi går ju för långt ut. Mm. Mm. Det är en absolut fin kurva in där. Ja, du menar på bilden till höger så ligger det ju, ettan är ju nästan på final va? Och tvåan ligger på medvinden och han är ju i höjd med banändan va? Och där svänger man va? Det berättade ju Stellan för oss förra veckan. Och det kommer jag ju också ihåg att vi gjorde. Jag har ju tänkt här om möjligt också att gärna en obligatorisk tackview så vi kan titta på det här efteråt här. Därför det är ganska kul att se hur vi lyckas och hur vi utvecklas också. Vi kommer göra två sådana här. Så det blir en bensträckare på 15 minuter på Sochi där man tankar och laddar om. Och sen tillbaka till Kobletti. Mm. Yes. Några frågor. Man har med sig en matlåda eller? Den lilla lappen här, är den från verkligheten eller? Ja, precis. Det där är Roger Möller som har gjort den där. Han har placerat. Ja, precis. Så att det är ett digert researcharbete när man inte har de rätta kontakterna. Men den där kontakten, den lappen, den löste ju själva färdplanen. Så jag har provflugit den här i mellandagarna när jag börjar med den här. Men då får jag bränsle 24 vid utklippan. Och jag vet inte hur mycket som har ändrat i DCS här. Så att men den ska ju såklart göras längre fram sen. Så kommer jag göra åtminstone en del träning som nästa vecka. Kanske vänta inte till. Vi får se hur det ser ut och hur vi får till det här. Och det är ettan som kommer sköta allting. Radiokommunikation och allting. Och planering med fart och allting. Så att. Det ska vi träna på, tänkte jag. Mm. Sen hörni, kan vi hjälpa att säga välkommen också till Tobias Rally som gjorde sin första F22-flygning ikväll. Ja. Mm, tack. Välkommen. Tack. Välkommen. Det blir fler. Det är så mycket kul. Nu drar jag grabbar. Trevlig kväll. Hej. Hej då. Tack och god natt.